Jag heter William Hane och jag kandiderar till ordförande för Sverigedemokraterna i Stockholms stad. Stockholm är hela Sveriges tillväxtmotor. En av Europas innovationsrikaste städer och en av världens mest konkurrenskraftiga kunskapsregioner. Tyvärr har Sverigedemokraterna genom hela partiets historia varit svaga och osynliga i Stockholm. Det vill jag ändra på. Vi ska föra en Stockholmsvänlig politik som gynnar både arbetstagare och näringsliv och som minskar bidragsberoendet i samhället. Vi ska ha en värdig partilokal i Stockholms innerstad och vi ska utveckla distriktets verksamhet med medlemsaktiviteter och bildandet av stadsdelsföreningar. Jag kommer att presentera ett styrelseförslag bestående av kompetenta och välutbildade företrädare, varav flera med näringslivsbakgrund. På årsmötet den 1 mars hoppas jag få ditt förtroende. Tillsammans ser vi till att Stockholms stad blir landets bästa distrikt. För Stockholm och för Sverige.